Varje timme drabbas en kvinna av bröstcancer. Vi på Bröstcancerförbundet jobbar varje dag, året om, för att bekämpa bröstcancer. Nu vill vi hylla och rikta ett stort tack till er alla som stödjer oss i det arbetet. Jag vill öka kunskapen om vikten av tidig upptäckt och få fler att bidra till den viktiga bröstcancerforskningen. Det är vägen framåt för ökad överlevnad i bröstcancer. Därför är jag ute och sprider kunskap om mammografi, bröstcancer och tidig upptäckt med kvinnor från andra kulturer. Min mamma har haft bröstcancer. Vi bestämde oss tidigt att jobba med den klassiska scarf-formatet, det fyrkantiga, så ville jag göra det som en tavla. Flera i min närhet och i min familj har drabbats. Därför tycker jag det är viktigt att bidra till bröstcancerforskningen så att färre drabbas och fler överlever. Jag jobbar som bröstkirurg på Sankt Görans sjukhus och jobbar ihop med Bröstcancerförbundet genom att bedriva forskning som försöker se till att den kirurgi som görs inte är mer omfattande än vad som verkligen behövs. Jag vill hjälpa förbundet med att jobba med frågorna vad gäller bröstcancer, för att jag har själv varit drabbad, jag vet hur det känns och jag vill inge hopp. Jobba med de lokala frågorna för att hjälpa till så att ingen ska drabbas av bröstcancer. En nära vän till mig behandlas för bröstcancer. Jag känner mig väldigt hjälplös när jag ser vad hon går igenom. Och det är för henne och alla andra drabbade skull som jag valt att vara Bröstcancerförbundets ambassadör. Vi är alla någon nära som drabbats av bröstcancer. Det känns därför fint att bidra till Bröstcancerförbundets fantastiska arbete med målet att ingen ska drabbas av bröstcancer. Jag är medlem i en lokal bröstcancerförening där jag är stödperson. Jag arbetar i Bröstcancerförbundets styrelse och dessutom är jag månadsgivare. Det är mitt sätt att stödja förbundet. Vi tog fram den rosa bollen för att stödja bröstcancerforskning och de drabbade. Som du ser finns det många sätt att bidra i kampen mot bröstcancer. Tillsammans kan vi bekämpa bröstcancer. Tillsammans kan vi besegra bröstcancer. Låt oss kämpa tillsammans. Tillsammans så kan vi göra skillnad för de som lever med bröstcancer. Låt oss nu fortsätta höja rösten för brösten och bekämpa bröstcancer tillsammans.